genom att den glas som man får på sig. Då. Och det är i princip en sån här fjärra. Då en tunga med flävande. Jag har aldrig funderat på vad som är där inne. Nej. Där flyttar ner dem. Ja, och sen är det. Någon lim behövs ju inte. Och sen kommer den nästa rad som går. Och den tekniken den går att anpassa ner i ett tunnare material också. Otroligt va? Ja, det är otroligt. Och fint här också. Ja. Och sen så har vi en vidareutveckling. Så Välinge startar vi med golf som jag har sett. Och efter ett antal år så fortsätter vi utvecklingen med att även kunna klicka panelen på. Vänta, för du är all vikt hamnar ju. Ja. Om en hållfasthet så kan man säga då att en skruvad möbel idag har oftast en skruv som sitter där och en skruv som sitter där. Det är ju typ en halv tunna skikt. Och det är alltså 10 gånger så mycket. Men skiktet som sådant är för svagt. Men genom att det förändras i samma process så blir det frestar och hårdheter spacklas automatiskt sekundsnabbt i underpressprocessen. Och sen slutligen kan vi lägga olja och lack på. Och det är detta vi nu ska gå ut och se. Så ni kommer se processen när faktiskt till. Och detta motsvarar en dam 70 kilo med normalt högklackade skor. Ursäkta! Vad händer med? Ser ni på intrycket där? Ja. Och då ser ni... Det är inget vidare va? Ja, men det är ungefär så som det ser ut på slottet. Ja.